Tjenare allihopa och välkomna till en nytt gameplay. Idag kör vi med STI och ja, vi får se hur det går. Vi ska gå topp tror jag. Det brukar jag börja med när jag kör med STI för jag tycker att det är väldigt bra. För det vet man behöver, ja det är ganska OP. Det tog ungefär 10 minuter att starta den här matchen. fett segt. Det var liksom ingen som hade bra dator förutom jag. Ja. Men... Circle. Doubt is the greatest enemy. Förut så spelade jag in med några kompisar och vi hade skitroligt att inte göra ett till montage av det. Nej, tydligen så spelades det inte in, även om jag spelade in så att säga. Men det blev ingen fil. Det var jättekonstigt. Nu ska vi se. Jag tror att jag kunde ta bort den, men tydligen inte. Ja, spelar ingen roll. Men jaha, varför är det en garage AFK? Skit. Det är inte så roligt, men nej, det gör inget. Brukar de skjuta röda lasergrejer? Inte jag, men... Okej. Okay. Ska bara börja farma här. Vi möter Jax. Och... Yasuo. The focused mind can pierce through stone. Doubt is the greatest enemy. Let us begin. Anger gives motivation without purpose. Var är någonstans? Ja, oh, det är inte roligt att han är AFK. Vi har förlorat det här. Man är det där. Nej. Kom igen. Worth. Helt klart värt det. För jag får first blood. Så det där var bra. Tycker jag. Nice. Just det, jag vet inte om jag sa det, men det här är Hexakill. Så det är den här nya game-moden. Ja. Så ni vet, om ni undrar. Great. Don't die, my friend. Oh my god. Oh my god. Det är så kul. Alla är så jävla... Alla har så jävla mycket tur i det här spelet. Men... Helt sjukt. Jag såg liksom det där HP:et var ju så lågt. Jag säger ju. Yeah.
This will be a harsh lesson. I will show you the path. Did you miss it? An ally has been slain. Ska ganska safe nu. För det är väldigt bra att göra i early game. Plus att jag är ensam så jag är tvungen. Jag kan göra. In me, Wuzhu lives on. Okej, så jag vet inte vad vi ska göra. Vi borde bara typ ta det lugnt och vänta på late game. Yes. Som sagt, jag vill köra safe. Det går inte bra för mig i ranked. Jag har förlorat jättemycket. Spelarna är mycket sämre i guld 4 än vad de är i guld 5. Det är lite konstigt. Men så är det. Never await victory. Did you miss it? Let us be clear. Jag tror att de skulle gå all in. De har inte gått in. De gick inte in alls där. Okay, så jag ska fortsätta. Nice, vi fick några kills där. Oh, party. Nice. Nu är vi död, Varus. Jävla fina. Ja, oh, död. Bra. Nu fortsätter vi.
cultivation without the dead. Form before strength. Doubt is the greatest enemy. Nice. Oh shit. Nej. Men den ska ju, man ska inte kunna göra något sånt där med den här G-ultin på. Fan. Vad har de gjort? Flasha eller något. Ja, då har de. Jävla skador. Nej, det är bra att spela team. Shut down. The focused mind can pierce through stone. Skönt att vi fick den. Let us begin. I will show you the path. Did you miss it? Okej, då kör vi. Nu jävlar, nu fightar vi. Jag är inte feedad, men jag har en del damage. Nice. Alltså ge mig double buff. Det är double buff heter det. Det är fan för OP alltså. Raging. Form before strength.
Alltså den här en, den är bara för OP alltså. Skadar bara för mycket. Oh, instant quarter kill, jävlar vad sjukt. Jävlar. Det gick jävligt snabbt alltså. Instant quarter typ. Double kill, triple kill, quarter kill. Så. Oh shit, jag kunde dö. Oh shit, jag kommer verkligen dö. Jag har 1700 igen. Vi går från till BF. Jag har inte ens några boots, men ja. Nice. Let us be. Oh, herregud. Well, shift. One strike. Wow. Kolla vad jag skadar. Herregud. Double flash. Ouch. Fan. Go, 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 go. Ouch. Oh, nice. Ja, jag skulle egentligen inte ha gjort det där om jag inte hade varit så firad som jag är. Så därför jag gjorde det där lite galet. Okay. I love you. Where be my man? Jag kommer nog börja köra J ganska mycket. Han är så jävla rolig alltså. Så ja. Anger gives motivation without purpose. Bye bye. Oh my god. Oh my god, so close. Doubt is the greatest. Det var ganska sjukt att den överlevde så länge. Holy shit, vad jag skadar nu alltså. Fire!
come here, sir. Oh my god. Come here. Come here. Yes! Ja, det kan ha varit exhausten som gjorde att jag inte fick typ en koda där, men ska jag väl. Ja, kör. Akta dig för Karthus. Bra. Kör! There is. Okej, så. Look at my AD and the damage. Let us begin. Infinity? Vad heter den? Den heter Infinity. I will show you the bag. Det lät lite konstigt, det var därför. Jalla. Kör där banan, kom igen. Oh, nice. Okej. Jag vill gå för den här. Jag brukar bara gå damage med... mest i, för det är så jävla roligt att skada så mycket. Så, ja. Den ska först, så. Det ser bra ut. Vi ska vänta. Ja. Ja, nice. Doesn't, you know. Det är riktiga som man ska skriva. Never await. No! Oh my god, sorry. Hey. Ah, oh, fuck. Nu kommer pentan här, kolla. Eller hex eller vad fan. Nej. Fuck. Grön? What? Ser konstigt ut. Men nej. Fuck. Ja, jag fick den. Gud, vad snabbt det går. Holy shizer. Vem dör nu då? It's... okay. Back, boys. Sjutton åtta. Oj. Jag kollar aldrig. Precis när jag spånade fick jag den.
Ja, det är nice. Okej, så vi går hit då. Kärdo. Nej, nej, nej. So fast, so furious! Oh my god. Ge mig den! That's what she said, men snälla. Kartus. Come on. Oh, jag skulle inte tala. Oh my god. Hey, Baron. Get Baron, jag kan inte avsluta. I don't wanna end. I want my hexa. Vad gör du för något? Du hemma. Herregud, vad snabbt det går. Let's get it. After B. Okej, jag kommer gå för Blade of the Rune King nu. Den skadar väldigt mycket. Och är väldigt bra för... oj, oj, oj. Yes, through stone. 900 AP. Oj. Oh my god, 1100 crit. Vänta, har jag ens fulla stacks? Nej. Så nu kommer jag skada ganska mycket. Kommer vi kritta kanske 900 på dem. Beroende på om de har armor eller inte. Så de borde vara väldigt rädda för mig just nu alltså. Men när går de tre pers så kommer de ändå dö, för jag menar, jag är överdrivet fidad just nu. Vart är de? Jag är inte rädd för någonting, jag kan bara gå in i allting liksom, jag kommer inte dö alltså. Det är som är så roligt när man är fidad, man kan göra vad som helst typ. Hello there, freakill. Fight. Damn it! The fuck up! Oh. Det var roligt. Det var nice. Oh. Okay. 29 ended. And they need to go. Sorry, boys. Undrar om de kan turn om jag går av gå. Nej. Tror inte. Tror inte. End it.
Last hit. Yes. Oh, nice. Vad är det? Come on! Jag hoppas ni gillar gameplayet, gillar för att möjliggöra för mer och ni får det så bra. Så ses vi i nästa video och hej då.